Ja, våra bilder är ganska lika. Ja, de har jag har sagt det förut. De har någon viss stil på sig båda två. Ja, samma post. Mm. Kuki. Nice. Okej, jag åker hem. Jag tar den. Vacklar. Nej, jag var nära. Okej, jag går. Jag går. Oh! Ja! Holy shit, det var det. Tack och dig, Eva. Den kommer vi också här. Jag sparar det.